Han landar alltid här. Det fan kastar man granat? Testa GOE. Tre. Åh! Helvete. Burn Dr. Berg. Vad du där, Robin? Vad fan är ni? Ja, vad fan är du? Jag är uppe på taket där helikoptern brukar komma. Kom, Robin. Nej, vänta, jag måste gå hem till medic där. Kan någon skjuta? Alltså, snack om att det är lite firefight. Skydda mig. Jag har skjutit med det igen. Ja. Jag var. Ja, jag tror man skulle gå upp nu för att komma till den här helikoptern. Om man aldrig ihåg, alltså. Var det hit upp? Vi kör upp hit, tror jag. Här är det ganska rätt att skydda. Om man bara står bakom lådorna här. Och vi får inte fejla det här, det är ju ett pro-jobb det här. Det är så roligt då eftersom jag inte har någon ammo kvar. Helvete! Rätt! Jag ser inget. Helvete! Ja, vi gick själv denna då. Hur fan kastar man ju handgranater? Trean? Okej, okay, jag har inga handgranater kanske. Ja, precis. Helvete! Rent helvete, vart fan är han landar helikoptern nu? På andra sidan, tror jag. Vi greppar säkert den. Jag blir taserad. Tack gode gud. Ja, men nej! Så är det, andra taket. Det är hopp. Vi klarar det. Hej. Parkour. Spring. Alltså jag springer söljast här av allihop. Nej, jag springer också söljast. Jag springer rätt snabbt. Jag springer inte snabbt. Det är, för det är för att jag har tungt armor. Där. Åh, herregud, jag höll på att skita i byxorna. Hur fan tar man sig dit just när man springer här? Man kan inte parkoura sig över när det är fan omöjligt, alltså. Man kommer genom fönstret. Herregud. Ja, nej, jag sköt genom fönstret. För att jag kunde inte se bättre om vad den är öppen. Tänk om man lyfter just iväg, just när man står här bara. Här alltså. Man måste vänta en gång mer. Jag såg att jag gärna är skjut. Är du klar av det? Du dömer den. Jag är sista nu. Nu är det jobbigt, nu är det allt det här väntar måste jag. Jo, men det är egentligen, samtidigt är det inte så trögt ändå för att man vet att det är över. Det var värre om det hade varit en tredje dag alltså. Jobbiga om man... Hur många kan man bara max lägga fyra... Fyra påsar? Fyra i taget. Gej. Gej! Ja, ready då. Ready. Måste kasta över den. Okej, okay, hämta pengarna. Eller påsarna. Kokainer. Fan, vad är vi här för? Vi kommer inte klara det. Jo, såklart att vi gör. Håll bara ihop. Så är det lugnt. Slösa inte ammo. Ska jag kasta bort vägsen till marken där? Jag
Alltså varför är det så, varför blir jag bestulen på alla mina bags eller hela tiden? Det är jätteroligt. Helvete också. Alltså herregud, hur mycket är det här? Det är flera hundra, det är fan flera. Jag blir bestulen på allt. Ja. Oh my god. You probably want to hunker down by the warehouse. Told them here. Hälla påsarna bara. Jag fortsätter in med dem in i warehouset. Skydda upp. Så, ja, tar du och kastar upp dem där, du vet ju var. Ja, upp dit upp där. Ja, precis. Ta sista påsen här. Det är det bitch. Vart? Ja, dock, jag har bara kastat in dem i warehouset hittills, men... Kom redan, själv. Jag hör tasers redan, alltså det är fan rekord, alltså de var jävligt snabb idag. Okej. Granater. Så just det, man kan inte ens kasta in allting på en gång, utan han ska ju få lämna det i 13 dagar först. Det är så jävla dumt. Granater. Helvete. Kasta handgranat i tur. Nej, okej. Fan långt jag kastade. Men han gick in i den då. Fast de överlevde. Nej. Hur mycket du när jag dödade en polis? Wee. Va? Va? Hände där ass? Jag måste bara fråga. Det här jävla räcket är jobbigt. Alltså vi har en ammo, vi har fan tre ammo. Åh, passa er, sköld oss bakom oss. Sköld oss? Ja, de ändrar dock 9. Ah, jag blir taser. Ja, det kommer på dock 9. Fan. Helvete. Jag kan inte vara sköld. Jag lägger ut en ammo bag här uppe och så har jag dock också. Vad fan sköter de någonstans? Jag vet inte, han är inifrån. Om du tittar hur många de är så är det faktiskt inte så konstigt. Någon går över och sätter sig här på andra sidan, håller den där. Jag går och sätter mig här uppe på den andra sidan. Nära. Vet du vilken, Joel? Va? Vet du vart han kommer? Nej, no, säkert dock borta. Han kör dock här. En bulldozer. Vart då? Jag markerar ut honom. Ja, nu vart han utmatt. Helvete. När jag står och håller den här dörren så hit inkom han då in. Jag fan, jag tar revolver och skjuter sönder hans glas. Just det, visst var det på tre man kastade hand till hans? Jo. Det är hans glas och sönder. Jaha, han började. Han var här, okej, jag missade inte spela fight. Okej. Fan, snäll ni är. Lämna ingenting. Oj, i helvete vad de står. Vem vet, en taser någonstans. Han är bakom dig. Fan. Jag kastar en handgranat dit, stå inte där då. Snodde dem. Coke. Nej, får se hur många väskor det här. 14. Jag har den på mig. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 stycken. Nej, det blir fint. Det blir ett bra tillskott i plånkan alltså. Vart är han? Var är båten? Har inte kommit igen. Men har vi fått reda på vilken dock han kommer idag? Det är säkert dock 8, om han har tur. Om vi har otur... Nej, om vi har turen kommer han i dock 8, men dock 7 är faktiskt inte så illa ändå. Nej. Däremot är det värre om han kommer i dock... Vad heter det? 9 eller 6 eller vad det är för något. Nej, den här båten har inte funnits förr i... På betan. Den kommer börja alltså jag gillar att de typ sprintar hur fort som helst och har hur mycket armor på oss som helst. Jag sätter mig annars här. Pass på boys, de är i. De är nere vid bilen.
Åh, oh, tacka gud för det där. Ja, han kommer här nu. Det är bara lasta på fyra stycken. Nej, det jag tror det är fyra eller tre där. Fyra. Det är fyra. Hur många har de kastat i? En. Helvete du, det är ju folk här uppe. Fan. Två till. Jag har den. Jag har också en. Två. Vad det smäller in. Ja, skönt. Det är lugnt, jag försöker sprinta mot honom. Vad fan, du går inte på något mer. Inte. Herregud. Här, taser. Vart, säg vart. Jag ser nog mitt. Herregud, det är tasern som står här ute. Tasern är död. Ja. Hur är ammunitionssituationen? Hur mycket är det kvar? Rätt mycket. Mitt assault rifle tog jag slut så jag laddar om det nu. Nej, jag fick bara 69 skott. Ja, det är ju någonting. Passa bak er boys. På den här sidan, på min sida. Jag noppar honom där nere. Om det är lugnt för det var en. Och sköljt den Robben, där nere på. Åh, shit. Ja, precis. Jag tar det själv där något. Herregud. Ja, jolo. Sköldarna. Jag vet inte vart ifrån. Herregud, vad ska jag. Jag har varit tasad när jag var bländad. Jag åker ner igen. Är du seriös? Jag får upp. Nej, jag råkar plocka på min coke. Jag ska ju hjälpa. Jag vet inte vad det här går helt till alltså. Nej, thanks. Helvete. Nej, jag kommer downa. Jag downar om jag tar. Jag gör inte. Helvete. Vi får inte göra så här. Helvete. Slå tillbaka. Vi måste kontra mot dem. Helvete. Ja, det är svårt att kontra om man inte ser ett hot. Shit. Alltså ty! Hur överlever man det där, alltså? Alltså, det är bara att spraya, boys. Jag behöver ammo bara till den här, inte riktigt. Jag kan bara gå ner och inte ammo. Alltså, jätteroligt också att man kan skjuta folk. Död. Alltså, ja, de höll på att få en coke-väska, jag ser den. Hur mycket ammo han är det? Precis i sinom tid, alltså. Jag fick ganska mycket ammo tillbaka, då. Det finns ingen medkit. Jag har medkit. Jag har dock en till ammolåda. Eller en till ammoväska. Jag behöver ammo. Jag slänger upp den hit upp. På samma ställe. Så vi har till nästa polisassault. För vänta här nu. Om vi har fyra stycken per varje. Så vi kommer måste stanna här. Två gånger. Bolten kommer. Kommer den? Jo. Tacka gud för det. Okej, vi har tre stycken nu. Betalt. Den. Okej, vi har en till. Ta en till. Jag tar en. Och sen gör vi allting för att beskydda de varandra. Ja, vet. Det är fullt redan nu. Helvete, okej. Det är en tillgång vi måste göra det här, boys. Är det så fan vi bara drar? Nej, vi drar inte. Det är värt att stanna. Om inte det blir för jobbigt så drar vi. Ja, då drar vi. Om det blir panik och det bara en som överlever, då sticker. Men vi ska fixa det. Kom igen! Kommer hur många som helst? Jag vet. Sitt bara och titta hit ner. Den jäveln som tittar fram, han knäpper ner. Han tar ner oss fram. Helvete, jag höll på att skita i byxorna. Vart blev jag beskjuten? Holy shit. Precis.